Välkommen, välkommen. Tackar. Ett fantastiskt manuskript. Verkligen. Gripande. Oj, jävlar vad gripande. Tack. Men det är bara sanningen. Ja, visst. Men det är det som är grejen. Men vilket mod att kunna berätta om det här. Mm. Jag är rädd att det finns fler där ute som har farit illa som barn. Och de behöver veta att de inte är ensamma. Att det finns en väg tillbaka. Jo visst, jo visst. Våldtagen av farsan år ut och år in. Det är en jävla grej. Ja. Ansiktet i kudden och kuken i röven. Det är ju för jävligt. Men allt för vanligt är jag rädd. Nej för fan, det här är bra grejer. Men jag har lite förslag på ändringar om det är okej. Ja, absolut, självklart. Det är den här tiden efter att du flyttade hemifrån och 12-årsterapi och det. Ja, det tog ju lång tid innan jag kunde fungera ordentligt som människa. Efter allt det där. Jo. Men det är ju inte, jag menar, så himla spännande egentligen, eller hur? Det som kommer däremot innan. Den där stekflott som glidmedelsgrejen. Den var ju rafflande, eller hur? Verkligen. Men i första hand så handlar det här om min väg tillbaka. Jag vill egentligen inte dröja kvar vid själva övergreppen mer än nödvändigt. Ha! Ni författare. Så känsliga själar allihopa. Men det är där vi redaktörer kommer in. Vi vet vad folk vill ha. Ja, men jag vill ju berätta min egen historia. Självklart. Men om du vill nå ut med ditt budskap så måste det vara mindre KBT och mer penetration. Men jag gillar skildringen av din mor i allt det här. Den blinda blicken att låtsas inte se. Jo visst, fast samtidigt. Skulle hon inte kunna vara med istället? Vara med? Jag tror inte jag förstår vad du menar. Det är talla lite liksom. Hjälpa farsan lite. Nej men så var det ju inte. Okej. Läsarna hade gillat det. Jag vet inte vad jag tycker om titeln. Nej men rev en uppväxt är bara en arbetstitel. Du kanske har några andra förslag. Själv är jag svag för vad heter det nu när saker och ting börjar på samma sak? Alliteration. Just jävla. Jag tänkte säga pappas pung eller tagen i tvåan. Nej. Ja. Ah, saknar poesi. Nej. Nej! Nu har jag det! Rövad röv! Men snälla. Men! Inga män här, din lilla skitunge. Säger du det till någon annan, så dör din mamma. Förlåt. Förlåt, jag lovar att inte berätta. Bra! Fixar de här ändringarna så fixar vi ett nytt möte om ett par veckor. Okej. Det beror på om pappa var full eller om han var nykter. Ja, så han var full oss ibland? Ja, och då var det vinballer liksom och då kan han hålla på hur länge som helst egentligen. Du körde han en grejer också, inte bara organ utan grejer också.